Jättespännande och härligt att det rör på sig lite i klimatfrågan. Det kommer verkligen att behövas den närmaste tiden nu. Nu kommer det någonting. Jag tittar ut över ett folkhav här. Många spända förväntningar. Jag kan bara komma med ett tips om vad ni kan göra sen för att fortsätta på klimatspåret. Klockan 12.30 så kommer det vara en teaterföreställning som heter Strutsdansen. En halvtimmes lång teater på klimattemat. Och den är rakt ner här i det som vi kallar för studion. Ni ser ett svart skynke där. Så det är ett tips på vad ni kan göra när ni har lyssnat klart på Cecilia Udén. Därför att här är ju vi på Globala torget på bokmässan. Globala torget är myndigheter, organisationer som alla jobbar för en bättre värld. Hela det här arrangemanget samordnas ju av Olof Palmes internationella center. Och vi försöker få rösterna ut från världen. Och de som är våra liksom svenska öron och ögon ute i världen, det är ju våra utrikeskorrespondenter. Och en av de definitiva, får man säga, folkkär. För jag tror att det är den här stora uppslutningen. En mycket folkkär utrikeskorrespondent kommer här och ska prata. Och hon kommer att prata framför, ja egentligen enbart tror jag, om det som händer i Iran. För att det är verkligen dramatiska saker på gång där. Så att håll till godo, Cecilia Udén. Kör! Tack så mycket. Det kanske har annonserats andra ämnen, men vi har rensat och jag kommer bara att prata om Iran eftersom det är så dramatiskt det som händer just nu på Irans gator. Och här har vi fått blommor till Irans kvinnor från Thalia. Tack! Det som har hänt, bara om vi ska ta det absolut senaste, jag kommer att visa några videoklipp också från de senaste dygnen. Det som har hänt under det senaste dygnet är att protesterna fortsätter. Det har varit stora demonstrationer i Teheran efter att regimen igår kallade till manifestationer för regimen. Där man kallade demonstranterna för konspiratörer och förrädare. Och det höjdes även, restes krav på att de som är förrädare faktiskt ska avrättas. Och det här är ett vanligt mönster när det förekommer protester. Att man kallar demonstranterna för just utländska agenter, förrädare och huliganer. Men det har inte hindrat att protesterna har fortsatt. Det här är från Iran igår kväll. Jag vet inte om videon kommer igång, vi hoppas det. Och i en annan provins i västra Azerbaijan, som är ett kurdiskt område i Teheran, där kommer det rapporter om att demonstranterna har tagit över staden på 40 000 invånare. Först tog man över polisstationen och sen har alla infarter till staden blockerats av brinnande eldar. Säkerhetsstyrkorna uppges ha dragit sig tillbaka till baser utanför staden. Nu ska man inte bli allt för optimistisk av såna här rapporter, eftersom vi vet med stor säkerhet att regimens olika paramilitära säkerhetsstyrkor, den volontärstyrkan Basij och polisen, kommer att slå tillbaka mycket hårt mot demonstranterna. Så har det varit vid alla tidigare protester. Men det är mycket som är annorlunda den här gången. Och för er som inte har varit här torsdag-fredag och hört hela bakgrunden, så ska jag bara kort sammanfatta. Det som hände var ju att förra fredagen, alltså 8 dagar sedan, så avled 22-åriga Mahsa Jina Amini på ett sjukhus i Teheran efter att ha gripits av moralpolisen, sedlighetspolisen, och sannolikt misshandlats. Man misstänker att hon har fått så hårda slag mot bakhuvudet att hon
senare avled. Det finns vittnesuppgifter om att det skulle ha runnit blod ur hennes öra. Medan polisen själv sa att det här rörde sig om en hjärtattack. Man har också spritt uppgifter om att hon minsann genomgick en hjärnoperation när hon var 8 år. Och det finns ju väldigt många som tror på detta och tror på att hon faktiskt bara kollapsade och dog 22 år gammal efter att ha gripits. Hon greps utanför en tunnelbanestation där hon var tillsammans med sin bror. Hon var på besök, familjebesök i Teheran när det här hände. Och sen dess har protesterna bara vuxit och vuxit. Och det vi har kunnat se, jag vet inte om vi kan bara spela upp alla de här videoklippen som finns, så kan vi titta på hur demonstrationerna har sett ut och framförallt hur järva många av dessa kvinnor har varit under den tid som har gått. Det är alltså 8:e dygnet nu som protesterna pågår. Här har vi till exempel, detta är i Teheran. Folk jublar när en kvinna har klättrat upp på ett elskåp och klipper av sig håret. Det här är ju en oerhört symbolisk handling. Att klippa av sig håret är en symbol för sorg och bedrövelse. Jag menar, hår är ju någonting som har en stark symbolisk betydelse till att börja med. Hår har ju liksom, enligt vissa traditioner, religiösa traditioner, så är håret som man har på huvudet kopplat till själen och ett uttryck för inre styrka, och därför är det så förnedrande att få håret avklippt. Och här gör hon det då alltså på sig själv, vilket är ett uttryck för stor smärta och sorg. Och sen naturligtvis en protest mot att man inte får visa håret i Iran om man är kvinna. Långt hår, lockar, utsläppt hår är ju också någonting som alltid har associerats med både frihet och erotik. Här i ett annat klipp där man ser hur demonstranter faktiskt lyckas få säkerhetsstyrkorna att backa. Och då blir det ju också naturligtvis stort jubel när man lyckas med en sån sak. Och de här videoklippen spreds åtminstone i Iran för att uppmuntra andra att bli modigare och våga ge sig ut på gatorna. Jag har varit i kontakt med väldigt många som jag känner och har haft kontakt med tidigare i Iran. Och ingen av dem, som ändå är ganska modiga personer, har vågat sig ut i demonstrationerna. Vilket också är ett tecken på hur farligt det faktiskt är att ge sig ut och protestera. Det här är Mahsa Jina Amini när hon ligger på sjukhuset, och en tidigare bild från den kurdiska provinsen. Hon är alltså iransk kurd, och kurderna i Iran har varit väldigt utsatta och förtryckta av centralregimen. De är ofta inte shia-muslimer utan sunnimuslimer. Och det här har också lett till en ny, säger man, solidaritet mellan majoritetsbefolkningen och den kurdiska minoriteten i Iran. Men de här protesterna har också, där har vi också sett hur kvinnor har tagit av sig sina sjalar, bränt dem. Här till exempel ser man hur en kvinna dansar och snurrar som en dervish. Folk jublar runt henne, och så går hon in i elden i mitten och kastar av sig sjalen, och sen kommer andra som gör samma sak. Jag tror att vi kommer att se ytterligare ett klipp på det här ur en annan vinkel. Och den här sortens protester saknar faktiskt motstycke. Jag har aldrig varit med om något liknande i Iran. Jag har sett kvinnor som har låtit sjalen glida ner eller har kanske tagit av sig sjalen. Jag har intervjuat kvinnor som säger att jag promenerar alltid omkring utan sjal.
Det här är på Mahsa Jina Aminis begravning där kvinnor tar av sig sina sjalar och viftar med dem och ropar död åt diktatorn Marghbar Diktator. Men det här är alltså scener som vi aldrig tidigare har sett. De protester som har ägt rum mot slöjtvånget på senare år, till exempel för 5 år sedan, 2017, då, om ni minns, så klättrade kvinnor upp på elskåp på ungefär, här kommer bara en rad olika genrebilder som jag själv har tagit på kvinnor i Iran, så att ni ser att alla täcker inte håret fullständigt, utan det finns också liksom ett mode, det finns färger, och många visar ganska mycket hår trots allt. Och så har det varit i perioder att man har kunnat göra det, att sedlighetspolisen inte har varit lika sträng som den verkar ha blivit nu när Iran har fått en ny president sen förra sommaren som är ultrakonservativ och oerhört hårdför och som har givit, ja här ser ni hennes fläta hänger liksom ut och här sitter folk som inte täcker sitt hår så som man bör enligt sedlighetspolisen. Jag vet inte vad som skulle hända med dem idag när moralpolisen har fått ökade befogenheter. Men det här har gått i vågor och det finns de som har sagt att man kan mäta det politiska klimatet på hur högt upp sjalen sitter. Jag tycker att det är lite löjligt och förenklat, men faktum är att det har gått i vågor hur mycket makt sedlighetspolisen har haft. Och jag har varit i Iran under båda perioder. När sedlighetspolisen har varit väldigt sträng och när den har varit lite mer slapp. Men en gång för rätt många år sedan så var jag i Iran och jag såg då hur sedlighetspolisens minibuss, som de heter Gasht Irshad, och de kör omkring på gatorna och haffar framförallt unga tjejer, ibland unga killar också, som har gjort någonting opassande, har en opassande frisyr eller spelat för hög musik eller någonting sånt. Men då hade den här bussen från Gasht Irshad parkerats och jag såg hur de hade gripit några unga kvinnor som satt inne i minibussen och grät. Och då tänkte jag, jag måste ju göra ett reportage om dem och intervjua dem. Därför måste jag också bli gripen så att jag hamnar i den här bussen. Och den dagen hade jag knallorangea kläder på mig. Det är också olämpligt. Vi har sett mycket färger här, men det som rekommenderas i Iran är att man ska vara modest klädd. Man ska ha en lång mantå, en sorts kappa som går ner nästan till knäna. Och man ska ha färger som inte sticker ut, det vill säga kanske brunt, beige, mörkblått, grått, svart. Och jag hade då knallorangea kläder på mig, visserligen slöja och allting som man skulle. Men jag tänkte, de måste ju gripa mig, för det här är ju inte passande. Så jag gick fram och tillbaka, marscherade där framför den här parkerade bussen. Och ingen grep mig. Så till slut så gick jag fram till en av kvinnorna i svart chador som såg väldigt sträng ut. Och via min översättare så sa jag, men ska ni inte gripa mig? Jag är ju inte rätt klädd. Och hon bara skakade på huvudet och tittade bort. Och jag frågade då min översättare, hur kommer det här sig? För att jag är utlänning som de liksom inte vill riskera att kasta in mig i minibussen. Då lägger han sin hand på min axel och tittar på mig med medlidande och säger, nej men du förstår att de griper bara väldigt unga kvinnor. Så hela det reportaget misslyckades, jag var för gammal. Men detta, som sagt, det har gått i vågor och anledningen till att det nu är så dramatiskt att det saknar motstycke, det är att det är så många människor som är ute på gatorna. Jag vet inte om vi kan bläddra fram till en av filmerna där man ser en kvinna som går på gatan med i Teheran i någonting som liknar en strandklänning där hon har inte bara tagit av sig sjalen utan har bara armar och ben och ingenting på huvudet och vandrar fram med tunna axelband, den här klänningen. Vi kanske får se den snart. Och där filmas hon av en ung kille som man hör hur han ropar till henne, är det okej att jag filmar dig?
hon tittar, vänder sig om lite och säger ja visst. Och fortsätter att gå med rak rygg. Och då hör man hur han ropar, bravo, vi står bakom er. Och det här är liksom nya saker som händer. Förra gången det var slöjprotester, som jag sa, 2017. Då var det unga kvinnor som tog av sig sjalen, fäste den på en pinne och viftade med den som en flagga. De hade då hoppat upp på såna här elskåp i Teheran och stod i gathörnen och viftade med sina sjalar. Många av de kvinnorna, och det var inte många kvinnor, men många av dem greps och fick långa fängelsestraff. Det fick även deras advokat, människorättsaktivisten Nasrin Sotoudeh, som har fått människorättspris i Sverige. Och de hamnade alltså i fängelse för ett osedligt beteende. Men nu är det så många så att nu frågar man sig om det här går att stoppa. Går det att stoppa när en sån äldre kvinna som vi just såg gick på gatan, tog av sig sjalen och sa fan ta Khamenei, som hon sa på det här klippet. Jag vet inte om vi har sett den här kvinnan som gick på gatan med strandklänning. Den hade vi igår, så att den bör finnas någonstans. Hur som helst, när de här kvinnorna ställde sig på elskåpen, då avfärdades det av regimen som någonting som var väldigt marginellt. Och många kvinnor har också under alla år i Iran sagt till mig att ja, men det där med sjalen, det är inte det viktigaste. Vi har så mycket annat som vi måste slåss för och kämpa för. Det där får vänta. Och de sa då till mig också, väldigt många människor, att ja, men de här kvinnorna som står och viftar med sina sjalar på elskåpen, det är en sån oerhört liten minoritet och det är liksom inte det viktigaste. Jag gick också till en ultrakonservativ tidning, Keyhan, och intervjuade chefredaktören Shariat Madari och frågade honom, men hur ser du på det här? Det här är ju liksom, det börjar ju bli ganska omfattande, påstod jag. Det var det ju inte. Alla dessa kvinnor som ställer sig på elskåpen, och han avfärdade också alltihopa och sa att du fattar ingenting. Det här är liksom en liten fjärt i universum i Iran. Men det som sen hände var att man byggde om alla dessa elskåp i Teheran och satte som ett litet pyramidtak på dem så att man inte kunde ställa sig ovanpå elskåpen. Ungefär som man gör med bänkar där man inte vill att uteliggare ska vistas. Så att det var ju liksom ändå ett ganska starkt tecken på att man såg på det här med stor oro att kvinnor klättrade upp och började vifta med sina sjalar. Det som gör att protesterna idag möjligen är annorlunda än alla tidigare vågor av protester i Iran som har slagits ner är att hela landet, hela nationen är chockad över det som hände med denna 22-åriga kvinna. Att hon skulle gripas av moralpolisen för att hon inte hade rätt klädsel och sen dö. Och det har också gjort att frågan idag inte, det handlar inte, protesterna handlar inte om bränslepriser som det gjorde 2019 eller om politik, utan nu handlar det om kvinnor, och hela samhället ser ut att sluta upp. Unga män som skyddar kvinnor som ställer sig på bilar och viftar med sin sjal. Unga män som säger bravo till en kvinna som går på gatan. Här är hon. Här går hon med sin nästan som en strandklänning, och det här kanske inte känns ovanligt i många andra delar av världen, men i Iran är det fullkomligt chockerande och någonting som man aldrig har sett sedan 70-talet. Men många är oroliga, många bedömare säger att det här kan inte sluta väl. Det här är inte en regim som kommer att lämna ifrån sig makten eller tillåta detta utan stor blodsutgjutelse. Och nu när man har begränsat starkt och
delvis också helt klippt av internet, så blir det svårare för demonstranter att kommunicera med varandra, svårare att få ut information till omvärlden. Det är ytterst få journalister som kan verka i Iran idag, få som kommer in, jag kommer inte in till exempel. Och det gör att oron ökar för att regimen kommer att slå till oerhört hårt och brutalt som vid alla andra tillfällen. Tack för att ni lyssnade. Jättestort.